Det är mögel och fuktskador och det springer möss. Det känns lite så här hjälplös. Man kan inte göra så mycket. Luften är ju A och O. Utan den så orkar vi ju inte. Välkomna till Kalla fakta special. Under hela hösten så har ni hjälpt oss att granska skolsnusket på Sveriges alla skolor. Och ikväll sänder vi direkt här från Haga gymnasiet i Norrköping. Och med mig har jag självklart en massa elever, men också Marcus Noterius. Ja, och i veckan har ju skolfrågan varit aktuell. PISA-rapporten visade ju att svenska skolelevers resultat har rasat. Samtidigt visar flera internationella studier att den fysiska skolmiljön har inverkan på elevernas kunskaper. Och ikväll tittar vi närmare på skolsnusket, men vi frågar oss också varför ser det ut som det gör. Det finns de som menar att det är skitungarnas eget fel, att det finns föräldrar som curlar dem för mycket. Det blir det debatt om. Och så tar vi hjälp av TV4s egen städexpert Marlene Eriksson. Hon antog utmaningen och ska provstäda en skola på samma tid som städpersonalen har på sig. Och så har vi träffat en man som kan ge en bild från insidan över hur smutsig delar av städbranschen kan vara. Dessutom ska vi prata om finalisterna i Idol om skolsnusk. Men det var faktiskt ett brev från då 7-åriga Oliver som startade hela. Han skrev ett brev till statsminister Fredrik Reinfeldt om hur det såg ut på hans skoltoaletter. Och när vi hälsade på honom första gången såg det ut så här. Ibland brukar jag rinna ut kissar från dörren. När den är stängd. Då är det översvämning över hela golvet. Hur känns det då när du ska gå på toaletten och det ser ut så där? Ja, men då är jag tvungen att gå till den hemliga för att då gillar jag inte att vara här. Då stinker den. Oliver, vi har ju märkt att du är långt ifrån ensam. Det finns många barn som har upplevt samma typ av problem som du och som har hört av sig till oss. Är det folk som har kontaktat dig också, klasskompisar och sådär? Ja, de tycker ju också att det är rätt så äckligt på tårna. Och har ni pratat om det nu efter att du har varit med på TV och sådär? Ja. Vad har ni sagt då? Ja, vi har ju pratat om att de är äckliga och sånt. När du upptäckte att det såg ut så här att, det var, att du inte tyckte om att gå på toaletten, började du med statsministern först? Kändes det naturligt eller hade du försökt ta upp det med andra vuxna innan? Ja, det har jag nog glömt bort faktiskt. Kommer du ihåg om du pratar med fröken eller någon annan på skolan? Jag gör fortfarande. Du pratar fortfarande med fröken? Ja. Vad var det jobbigaste med att toaletten var så äcklig? Jo, att nästan jämnt var nedkissad. Att det nästan jämnt var nedkissad. Vi har ju upptäckt att du är ju som sagt inte ensam och det gäller också det här att barn är oerhört duktiga på att formulera sig kring problemen i skolan och kring sin vardag om någon bara vill lyssna på dem. Under hösten så har ni skickat in över 600 tips till oss från hela landet och i många fall också bilder och filmer. Det har handlat om allt från mögel, eftersatt underhåll, slitna lokaler, dålig ventilation och andra saker som kan leda till allergier. Bilder som förstås väcker väldigt starka reaktioner för att det är en skolmiljö och en arbetsmiljö som ser alldeles förskräcklig ut. Men det handlar inte bara om hur det ser ut utan också om att den dåliga skolmiljön faktiskt påverkar vår hälsa. Ja, så är det faktiskt. Om vi börjar här uppifrån så kan dålig luft i klassrummet medföra att eleverna får huvudvärk och känningar i både hals och ögon. Man orkar inte. Man blir jättetrött och får ont i huvudet och får ont i halsen också. Och det är inte alls roligt. Om vi sen fortsätter ner hit till magen så kan snuskiga ostädade toaletter leda till att eleverna håller sig hela dagarna och att de då får problem med magen.
Det är en stor orsak till, till sjukvårdsbesök. Akuta sjukvårdsbesök för svår förstoppning när man har så ont i magen som man kräks. I värsta fall, säger flera läkare, kan de här problemen bli kroniska som eleverna får dras med hela livet sen. Det vanligaste är att man får besvär från hud, från ögon, luftvägar och allmän symptom i form av trötthet, huvudvärk och koncentrationsproblem. Och dessutom får det här följder för elevernas inlärning. En ledande dansk forskare har gjort tester bland danska skolelever där han först satt skoleleverna i ett klassrum med dålig luft och sen i ett klassrum med bättre luft. All studies point into one direction. Improving our quality in classrooms improved children's performance. Med oss i studion har vi Greta Smedje. Välkommen hit. Du är enhetschef på Socialstyrelsen och också expert på just inomhusmiljö på skolor. Om vi börjar med den här PISA-rapporten som det har pratats mycket om i veckan. Vad kan du säga om hur barns skolmiljö kan påverka inlärning? Som vi hörde på inslaget så är det ju så att dålig skolmiljö påverkar hälsan negativt. Speciellt för barn med allergi men även för andra. Och det ger ju också sämre prestation i skolan. Är man hängig, ont i huvudet och trött så presterar man inte lika bra. Du har ju arbetat väldigt länge med de här frågorna. Har du blivit förvånad över det som Skolsnusgranskningen har visat? Nej, egentligen inte. Jag vet ju att det ser ut så här, tyvärr. Det som är lite trist är att det inte har blivit bättre. Blir barn sjuka av att gå till skolan idag i Sverige, skulle du säga? Ja, absolut. Och det gäller alla barn, men det gäller speciellt de barnen som har allergiproblem. Eftersom dammet i skolan, det är dålig städning, mycket damm, och det här dammet innehåller allergener som barnen då inte tål. Och som gör att de får mer astmabesvär och liknande. Socialstyrelsen utfärdar ju råd för just skolstädning och du har varit med om att ta fram de här råden. Råd låter ju ganska vagt, flummigt kanske vår utbildningsminister Jan Björklund skulle kalla det. Kan man välja att strunta i de här råden? Nej, så är det inte. Alltså man får ett allmänt råd som det heter som ges ut av en myndighet. Det är ett råd i en annan bemärkelse än i vardagsspråket. Ett allmänt råd som en myndighet har gett ut, det är myndighetens tolkning av hur man kan göra för att uppfylla lagens krav. Och det är inte upp till var och en att bestämma om man har lust med det. Och hur ser kunskapen ut, skulle du säga, idag ute på skolorna om hur det ska städas? Ja, alltså medvetenheten både om problemen och hur de ska lösas och vem som ska lösas, det är inte tillräckligt. Det är inte tillräckligt idag. Ja, ni tittare, ni kan via Twitter och hashtaggen skolsnusk fråga våra experter som Greta Smedje. Ställ frågor till dem under sändningen och sen svara dem. Och ni kan följa det hela i vårt eftersnack på webben klockan 22, direkt efter den här sändningen. Vi fortsätter att prata skolsnusk. Hur mycket orsakar eleverna själva är det skitungarnas eget fel? Det ska vi debattera efter pausen. Du kan inte skriva budgeten. Välkomna tillbaka. Det här är Kalla fakta special där vi granskar skolsnusket. Under hösten så har vi fått in hundratals tips från er om hur det ser ut på landets skolor. Och det har fått ett enormt genomslag också i andra medier och inte minst i våra egna nyhetssändningar på TV4. Det känns förfärligt att bo i ett internat och betala dyra hyror. När det är mögel och fuktskador och det springer möss och ligger även döda möss inne på internaterna. Ja, man sitter på lektionerna, man blir trött, man liksom känner jag har svårt att andas. Det trycker bakom ögonen och man blir så trött bara. Men du får ta värktabletter ibland alltså på grund av luften? Ja, det får jag. Så här ser det ut på Tallbacka skolans toaletter i mellanstadiet. Det brukar se ut så här nästan varje dag. Det mest anmärkningsvärda är ett brev från föräldrarna till skolan där man skriver att barnen ibland tycker att toaletterna är så snuskiga och otrygga att man går ut här i skogen och gör sina behov. Skolsnusk har engagerat väldigt många, men det finns också de som blir upprörda och menar att det här är elevernas eget fel, skitungarnas eget fel.
eller föräldrarna som har curlat sina barn alldeles för mycket. I studion har jag nu Lennart Holmlund, du är kommunalråd i Umeå. Välkommen hit. Jajamän, tackar. Och Mattias Hallberg som är ordförande för Sveriges elevkårer. Om vi börjar med dig, Lennart. Du tycker att ungarna curlas för mycket idag? Ja, man kan ju fråga sig vad det beror på. Jag vill ju att de ska ha bra miljöer, men jag tror inte man klarar det utan att man tar ett eget ansvar för sin egen arbetsmiljö. Vi ska ju städa naturligtvis så att det hålls rätt, men om vi tar de här bilderna på toaletterna tror jag det går tillräckligt många städare för att klara av det. På vilket sätt menar du att det är ungarnas eget fel? Ja, men jag tycker att egentligen ska man ha en princip. Lämna toaletten som du vill att den ska se ut när du går in på den. Du har till och med pratat om någon kattlåda. För... Jag brukar säga att det är konstigt. Nu har ju även förskolan ett pedagogiskt ansvar. Och då måste man på något sätt lära barnen hur man beter sig på en toalett från tidig ålder. För jag har ju haft katter och kattmamman hon lär ju barnen att gå på lådan omedelbart. Hur mycket har du själv varit runt på skolor? Inte så mycket, men jag vet ju att det är inte bara skolorna nu. Du går snart ut överallt. Det är ingen som bryr sig om papperskorgarna får svämma över. Ingen tar ett ansvar för att se till att lämna hyfsat. Mattias, Lennart har inte varit runt på skolor, men det har du. Det ingår i ditt jobb. Vad skulle du säga saknas på skolorna? Ja, det saknas ofta prioriteringar av elevernas arbetsmiljö. Så jag är ute och föreläser om arbetsmiljö för elever på många skolor. Och då brukar jag göra som en grej att titta just på toaletterna, det är en bra indikator. Men om man kommer att föreläsa får man också gå in och titta i lärarnas toaletter. Och då ser man att där är mycket fräschare. De har också alla de här utrustningarna som de allmänna råden säger. Det har inte elevernas toaletter. Och den typen av markering, det kommer också fortplanta sig till eleverna. Men vad tänker du om att det Lennart säger här, det är elevernas eget fel. De får lära sig hålla rent. Det gäller ju inte bara toaletterna, det gäller ju alla annan miljö också. Ja, det är klart man har ett gemensamt ansvar för arbetsmiljön på sin skola, men jag tycker att det är fel att peka finger och säga det är den här gruppen som har ansvaret för att det ser ut som det gör. Det är ett gemensamt ansvar och man kommer behöva se till att ta det tillsammans. Och då måste man vara en god förebild också. Och då säga så här att ja, då, det är elevernas eget fel, det är dålig förebild tycker jag. Vi ska höra vad Marcus Nuterius, eller vad eleverna säger rättare sagt. Marcus, du står där en trappa upp. Det stämmer. Jag står här med eleverna och ska höra lite grann vad de säger. Vad säger ni om Lennart Holmlund, det han säger, att det är ert fel att det ser ut så här? Nej, vårt fel är relativt. Det är självklart att vi har ett ansvar eftersom att det är vi som skräpar ner. Men på samma sätt så har ju skolan ett ansvar om de inte städar. Allra helst skulle vi inte skräpa ner överhuvudtaget och skolan skulle städa ett par gånger i veckan, bara inte mer än så. Varför tror du att vissa elever skräpar ner då? De är lata och orkar inte plocka upp efter sig och kanske också för att det redan är smutsigt och då orkar man inte eller vill inte bry sig om. Det spelar ingen roll om det fortsätter vara smutsigt. Tycker du att skolan och kommunerna tar ansvaret att städa bra på skolorna då? Det är både och. Jag tycker att det är fint här. Jag är jättenöjd här men jag lider med dem som jag har sett för andra bilder som har det svårt på deras skolor. Vi har med oss Elias Hjärts här också, debattör. Vad tycker du om Lennart Holmlunds resonemang här att det är elevernas fel? Jag kan tycka att det är ganska pinsamt att vi har ett kommunalråd som jämför en skola med en kattlåda. Det tycker jag är ett bottenbetyg. Men sen så är det klart att elever har ett ansvar, men det ligger ju i skolans uppdrag att förmedla det och fostra den synen liksom, hos eleven. Ja, då går vi tillbaka till Lena. Ett bottenbetyg säger man alltså här om Lennart Holmlunds omdöme här om eleverna. Ja, ett bottenbetyg. Vad tänker du om det? Du är skeptisk till att skattebetalarnas pengar används till städning på skolor. Du har varit inne på att klasserna kanske kan städa lite själva i den modell ni också kan tänka er. Nej, vi har aldrig sagt, men vi menar att vi måste ju arbeta på ett sådant sätt att man tar ett gemensamt ansvar så att den som har alla kan gå in på toaletten precis när de vill. För att vi städade i alla fall våra toaletter en gång om dagen, eller hela skolan en gång om dagen, utom vissa rum. Sen ska vi pröva någonting nytt nu när vi bygger om för 550 miljoner att försöka också skilja på få mera toaletter nära klassrummen. Men samtidigt så vet jag att på stadsledningskontoret där du sitter, där har ni precis ökat städfrekvensen. Vad tänker du? Det vet jag inte, det lägger jag mig inte i. Utan det är ju de som är ansvariga för detta som bestämmer och köper in den städning som man ska. En slutkommentar, Mattias. Jag skulle vilja se lite bättre ledarskap här. Det handlar om att ge positiva förväntningar. Förvänta er att eleverna kommer ta ansvar och att de kommer bry sig om sin miljö. Så kommer de också göra det. Det är jag helt övertygad om. Och jag tycker den här curling-diskussionen, den är så irrelevant. För vi har sett i era granskning också att det här finns systemfel. Att från politiken måste man satsa. Och då handlar det inte om hur mina föräldrar uppfostrat mig. Ett systemfel och politiker som vågar satsa mer. En annan inställning.
Någon som också kan få väldigt mycket skäll för dålig städning, det är lokalvårdarna. När det ser ut så som vi har sett på bilderna, vems är felet? Är det städarna som är för slarviga eller för långsamma, eller har de helt enkelt fått för lite tid? Vi försöker få kontakt med ett antal skolor längs vår resa. Vi vill helt enkelt prova och se om det går att städa en skola på den tid som städpersonalen har på sig. Men överallt blir det nej. Till slut får vi ja från en skola i Ludvika. Här har städpersonalen mer tid på sig än på många andra skolor. Men arbetsledaren Magnus Svensson är ändå orolig för sin städpersonal. Han säger att tiden inte räcker till. Vi har med oss TV4s egen städexpert Marlene Eriksson som antar utmaningen. Är den här vagnen jag ska ha? Okej. Hur mycket är det som ska städas nu idag? Ja, här är det ju då en högstadieskola då, som det är cirka 7 klassrum nere i korridoren här då. Det finns några grupprum också. Och de ska också städas? De ska också städas. Ja. Och det är... Idag då så är det moppning av golv och tavla och tömning av papperskorg. Det är ingen damning. Inga bänkar ska göras? Inga bänkar. Nej, okay. Utan moppning, tavla och tömma. Och så är det inte 3 toaletter i den här korridoren också som du ska ha med dig. Okej. Okay. Mm. Och det här har hon 1,5 timme på sig då eller, att göra? Ja, nu är det ju mer också. Det är ju en halv plan ner här som du också ska till några klassrum och en toalett och fixa. Mm. Nu är klockan 6:30. Ska vi köra, Marlene? Absolut. Lycka till. Tackar. Klara, färdiga, gå! Här är stolarna uppe. Har du någon speciell teknik, Marlene? Jag tar runt om först, ja. Men nu tar jag ju bara torrt. Känns det konstigt? Ja, jag vill gärna ha lite blött, ja. Men jag ska ta lite fuktigt i alla fall här sen. Du kan ju inte spräcka budgeten, Marlene. Jo, det måste man ska ju städa. Ja, men du vet, du får hålla dig till samma förutsättningar Okej. Så det gör tavlan. Tittar man med sig lite. Går vi till nästa. Är det här ett normalt tempo skulle du säga som du håller nu? Ja, det är det. Det är det? Ja, det är det här tempot man håller. Nu har det gått 45 minuter. Vi tar mellantiden som i slalom. Ja. Men man blir stressad. För man vet att snart kommer eleverna. Det blir ett litet hack i maskineriet då. Senare se hur det går för Marlene Eriksson. Nu säger jag välkommen till Gustav Fridolin. Tack så mycket. Språkrör för Miljöpartiet. Välkommen hit. Tack. Och Anders Palmgren som är gymnasiechef här. Tack. På Haga gymnasiet. Välkommen hit. Och vi börjar med dig, Anders. Tror du att Marlene kommer hinna? Nej, jag tror faktiskt inte det. Och när jag förstod hur kort tid våra städerskor hade, då fick jag beställa extra städning. Det kostar extra pengar, men det var värt det. Jag vet att ni har ju haft en del av de här problemen som vi har sett exempel på här från andra skolor ute i landet. Men ni försökte ta tag i det. Kan du berätta? Ja, men vi pratade med våra elever. Och när de berättade att flera av dem inte kunde gå på våra toaletter, då tog vi tag i det. När vi renoverade en del av våra lokaler, då satsade vi extra mycket på våra skoltoaletter. Vi satsade på musik på toaletten så det skulle höras ut vad man gjorde där. Vi satsade på lampor som markerade att det var upptaget. Gustav Fridolin, PISA-rapporten kom här i veckan och visade ju väldigt dåliga resultat för svenska elevers kunskaper. Blev du förvånad? Nej, tyvärr inte. Utan det här är ju resultatet av att man sparat på skolan alldeles för länge. Att vi nu ser vad som händer när man sparar på städningen. Det är ju bara en del i hur man sparat på skolan. Det är totalt sett för få vuxna, för få medarbetare i skolan och eleverna får för lite tid med sina lärare. Och det får nu eleverna betala för och vi alla betalar för genom resultat i den här mätningen. Skolfrågan är ju en fråga som man har förknippat ganska mycket med Folkpartiet. Men nu har du gått ut och sagt att du är intresserad av den här utbildningsministerposten. Ja, självklart är det så att jag vill vara med och vända utvecklingen i svensk skola. Och jag vill vara med och bilda en ny regering för jag tror att det krävs att vända utvecklingen. Sen vet jag att det inte är TV4 man förhandlar om exakt på vilket sätt och vilket jobb man ska få göra det. Men jag är gärna med och deltar i det arbetet.
arbete, för vi måste ha en skola där alla får en ärlig chans. Du gjorde ju ett utspel från en väldigt mögelskadad skola i Visby förra sommaren. Inomhusmiljön där dömdes ut redan 1995, men ingenting har hänt. Samtidigt måste jag fråga dig då, för att det är rödgrön majoritet i Visby och ni har också ordförandeposten i just miljö- och hälsoskyddsnämnden. Vad är ert ansvar? Och äntligen händer det ju någonting på den här skolan. Äntligen, efter alla dessa år av överklagande. Nej, men du gjorde ju ditt utspel i somras. Ja, då hade man precis fattat det beslutet. Så det var ju en bra symbol på att det faktiskt hände någonting lokalt. Men efter alldeles för lång tid. Och det handlar ju om hur vi har prioriterat. Men har ni någon del i ansvaret att det fick gå så många? Jag tror att alla politiker och alla partier på Gotland och del av det. Men också alla rikspolitiker. För hur har vi egentligen prioriterat? Du får ett skatteavdrag om du byter dina köksluckor hemma. Men om vi däremot ska renovera upp skolan så att barnen kan andas en bra luft. Man ska bli pigg av att gå till skolan, inte trött. Ja, då kan man inte få några skatteavdrag för det. Givetvis borde rotavdraget täcka skolan också. Men kan man bara skylla på kommunerna? Nej, ja, som jag säger, man måste ha en statlig politik för det också. Det är därför vi behöver ett rotavdrag också för skolan. Vi måste ett rotavdrag för skolan. Ja, vi måste Anders Palmgren, för ibland kan jag få lite en känsla att inför ett val, då finns det väldigt många politiker som är intresserade av att profilera sig på skolfrågan. Mellan valen så bollas frågan mellan kommuner, rektorer, gymnasiechefer och så vidare. Vad säger du om det? Ja, men det är ju så. Det är ju konstigt faktiskt. Det är ju faktiskt Sveriges största arbetsplats för över 1 miljon elever och personal. Och det är konstigt att man inte bryr sig mer. Och vad önskar du för framtiden? Jag önskar faktiskt att man satsar på skolan. Både den fysiska miljön men också den psykosociala miljön. Vilket betyder mer vuxna på skolan. Lyssnar man på eleverna tillräckligt mycket idag, tycker ni? Nej, det har man ju inte gjort. Alltså med de här prioriteringarna vi haft nu, som också är granskning visar, så har man inte gjort det. Om vi tittar på den budget som riksdagen röstade om idag, så har vi där lagt 62% av satsningarna på skattesänkningar och bara 2% på skolan. Bara 2% på skolan. Kommer det vara rent när skolbarnen i Ludvika kommer tillbaka till skolan? TV4s expert kämpar vidare mot klockan. Vi frågar oss också efter pausen om allt som ser rent ut verkligen är rent. Och så ska vi prata med en man som har insyn i städbranschen och vet hur det kan gå till när man upphandlar. Vi är strax tillbaka. Välkomna tillbaka till Haga gymnasiet i Norrköping där vi ikväll har fyllt gymnasiet med elever denna sena timme och vi sänder direkt i vår skolsnuskgranskning. Men vi ska nu tillbaka till Ludvika där vi ska se hur det går för vår städexpert Marlene som antog utmaningen för att se om hon klarade av att städa en skola på samma tid som städpersonalen har på sig. Då tycker jag att jag har legat på ordentligt. Så verkligen? Att jag har stressat på. Marlene, ja? Det är dags att bryta. Oj då! Har tack tiden för gått visat nu? Intresse, men tackar. Du är utrustad. Katastrof. Du är varm alltså. Du känner att jag är varm. Ja, du är väldigt varm. Ja. Det är som att du har gjort ett träningspass. Ja, det är nästan ett träningspass det här. Nu har det gått 1,5 timme. Och hur mycket har kvar? Ska vi gå och titta? Ja, det tycker jag. Mm. Du ska vi se, har du hunnit tömma papperskorgen? Nej, men nu ska vi se här. Här inne? Nej, där har jag inte varit. Nej. Och korridoren och hinner vi inte. Nähä. Ska vi se. Fruktansvärt, man kan ju medan man går. Nej. Det här hann vi alltså inte heller med. Nej. 3 toaletter upp alltså och 1 där nere. Plus 1 klassrum och 1 klassrum där vi inte hann tömma papperskorgarna. Plus en korridor. Och att Marlene egentligen också skulle hinna ner och tvätta i tvättstugan. Han är alltså inte färdigt. Och ändå är inte den här skolan det värsta exemplet. Vi fick inte komma ut som sagt på de som var absolut mest problematiska. Kalla faktas granskning visar att så många som 6 av 10 städbolag inte ens lägger anbud på skolobjekt. För de tycker helt enkelt att det är för svårt att få ekonomin att gå ihop. Så vems är då felet att skolsnusket fortsätter?
Under vår granskning blir jag kontaktad av en man. Mannen arbetar på ett större städbolag. Han säger att han är en av dem som vinner upphandlingar genom att lägga skamlöst låga bud. Och det han berättar bekräftar den bild som vi har fått från andra i branschen. Vi stämmer träff med mannen längs vägen. Eftersom han arbetar kvar på städbolaget visar vi inte vem han är. Vems fel är det att det ser ut som det gör på Sveriges skolor? Det är väldigt mitt. Eftersom det är jag som räknar på jobben och jag delar timmarna till eller vad jag tror skulle räcka till. Det är mitt ansvar att se till så att det räknas rätt på jobben. Räknas det rätt på jobben? Nej, det gör det inte. Var går smärtgränsen för kommunerna när man säger det här är för lågt, det här är oseriöst? Det finns ingen smärtgräns. Det finns ingen smärtgräns? Nej, eftersom hade det funnits en smärtgräns så hade det en bilden som är väldigt, väldigt låga. Men hade behövt förklara sig muntligt inför upphandlaren själv hur jag tänker, hur jag räknar och hur det skulle se ut om vi kunde ta ställningen för de pengarna. De samtalen finns inte. Utan om jag behöver och säger grattis, då har vunnit den här upphandlingen. Mannen berättar att den enorma prispressen gör att man måste tjäna in pengarna på annat håll. Lösningen blir att man hämtar personal på Arbetsförmedlingen. Personal som man inte behöver betala hela lönen för. Problemet är att de människorna som man får ta på den mängden utbildning, man får ta det flötet som finns tillgängligt. Och sen här är den tröja, här är den sida, här är den trösa, varsågod att jobba. Vi har fått ut siffror från Arbetsförmedlingen som visar att antalet lokalvårdare som går på statligt stöd har ökat markant under de senaste åren. Vad var anledningen till att du hörde av dig till oss? Det är för att kommunen måste titta sig själv och spela med unga. Vad är det vi håller på med? Det är det viktigaste. För att när man har en upphandlingsansvarig som inte ens vet vad ställningen går ut och som sitter och jämför ett hela tiden på papper. Det funkar inte så. Det funkar om servet faller till hela Sverige så är det Sveriges annat. Det kan jag säga. Hur skulle du vilja att det såg ut? Jag skulle vilja ha en upphandlare på respektive ort som vet vad ställningen går ut och som vet att det här jobbet kommer att ta 10 timmar en gång. Vi accepterar inget under. Men idag accepterar man till och med 5 timmar på en skola som kräver 10. Och då tycker kommunen att det är helt okej. Ja, enligt Arbetsgivarföreningen Almega så menar de att 96% av skolorna går på det lägsta priset vid upphandlingar. Och många vittnar om en bransch som allt mer har blivit rena rama vilda västern. I studion nu så har jag Gesa Markusson från Fastighetsanställdas förbund. Välkommen hit. Gesa, kan du enkelt beskriva vad är det största problemet idag vid upphandlingar? Att upphandlarna tänker så kortsiktigt och korkat, tycker jag. Alltså om jag ska översätta det här i en privat människas sätt att tänka så skulle det vara som man går och köper en skjorta för 79 kronor. Den är urusel kvalitet. Vad gör jag då? Jag byter butik och köper en skjorta för 49 kronor. Mycket billigare, för då får jag säkert bättre kvalitet. Så verkar det som upphandlingen fungerar. Du har jobbat väldigt länge med de här frågorna. Jag antar att du har fört fram det här flera gånger. Vad får ni för reaktioner? Hur mycket som helst. Och så säger man att ja, men det är lagen om offentlig upphandling som tvingar oss. Det tror inte jag på. Men om lagen om offentlig upphandling förhindrar vanligt bondförnuft, då får vi ändra på lagen. Du menar att det till och med är så att det här är ett system som finansierar rent kriminella städbolag? Ja, visst. Man har ju bara lägsta pris och man har ingen koll. Och det, om vi tittar i Stockholmsområdet där jag är verksam de senaste 10 åren, alla stora bolag som har gått i konkurs och ägarna har blivit dömda för ekonomisk brottslighet, så kan man se en tydlig linje. 97% av kundstocken är offentlig sektor, skolor, dagis. Vi har bett SKL, Sveriges kommuner och landsting, att komma hit till studion, men de har tackat nej. Däremot så har vi pratat med Maria Stockhaus som är ordförande i utbildningsberedningen på SKL.
Alltså det ser nog väldigt olika ut. De allra flesta har ju, tittar ju både på pris och kvalitet. Sen tror jag en sak som är väldigt viktig är att man har uppföljning av att man verkligen får det som man betalar för. Och där tror jag att många kommuner kan kanske bli bättre på att just följa upp sina städkontrakt. Man kan ju inte bortse från priset, för det är ju våra skattepengar som kommunen hanterar. Så det är väldigt viktigt att när man gör en städupphandling att man både tittar på pris och kvalitet. Viktigt att man både tittar på pris och kvalitet, hör vi här. Men det måste väl ligga någonting i. Det här handlar ju om skattebetalarnas pengar. Jo, men man får tänka lite längre än näsan räcker. Man kan köpa en billig städning och ha utslitna sjukskrivna städare och ungdomar och barn som är sjuka. Vad kostar det? Det pratas också om att det måste bli bättre efterkontroll på vad man får för de här pengarna. Hur funkar det idag? Inte alls. Det finns ingen kontroll. Det finns ingen kontroll, men någon kontroll? Nej, jag kan ge ett färskt exempel från Stockholms stad som tydligt skriver att man ska betala sina skatter och avgifter och så förlänger de kontraktet med bolag med 23 miljoner i skatteskulder. Det kallar jag noll kontroll. Noll kontroll. Under vår granskning så har vi kommit i kontakt med flera städbolag som säger att så kallad tillsynsstädning har blivit vanligare. Tillsynsstädning innebär att man öppnar en dörr, ser hur det ser ut och ser det bra ut, så går man därifrån igen. Men går det verkligen att se vad som är rent? Vi befinner oss vid den svensk-danska gränsen. Här träffar jag Dennis Andersson som är specialist på vad som är rent. Han ska visa mig en apparat som kan mäta hur rent det är på ett ställe. Dennis har nämligen tagit fram en världsunik dansk hygienstandard som kan kontrollera hur bra det är städat. Standarden blev utgiven i Danmark som vi använder i 2011. Så sedan dess har det varit fler i Danmark som har brukt den här ATP-metoden till att kortlägga hur mycket man och hur god man är till att göra rent. Den största fördelen är att man får ett tal, ett siffra, lige med detsamma. Och det vill säga att här kan man avgöra, har vi gjort det som vi ska göra? Har vi en riktig metod? Och det kan man simpelthen avläsa på den skala man får på instrumentet. Vilka siffror ska vi leta efter? Det du kan hålla dig till det är att hvis du måler under 100, så har du lavet en god rengöring. Okej, okay, så tar vi med oss det här till Sverige. Ja, god förnöjelse. Så får vi se om vi kan komma på vad som är rent oss i Sverige. Ja. Vi plockar upp TV4s lokalreporter Malin Lindgren som har intresserat sig för mätmetoden. Tillsammans ger vi oss ut på Malmö skolor för att testa mätaren, som alltså inte visar hur många bakterier det är på ett ställe och inte heller vilka bakterier som finns, utan bara förutsättningen för bakterier att växa till. Oj, det var högt. Det var över 1000 här. De skolor som vi besöker är det lysknapparna och handtagen som visar värden över 100. Och allra högst värden får vi till vår förvåning på de avtorkade borden i matsalen. Det är alltså renare på många toalettsitsar än vad det är på många matbord där barnen lägger sina mackor. Vet politikerna hur det ser ut på många av landets skolor? Att ställa krav är att bry sig, har utbildningsminister Jan Björklund sagt. Efter pausen ska vi höra med ministern om kraven bara ska gälla elever. Och så pratar vi med idolerna om skolsnusket. Under hela hösten har vi granskat skolsnusket och ikväll är det ju lite av en final. En annan final här på TV4 går av stapeln imorgon och vi ska ta och prata lite med finalisterna. Skolan är ju där man spenderar mest tid som ungdom. Man är ju där konstant varje dag och så. Och det är inte kul att komma till ett ställe där man känner att man inte kan trivas. Jag menar komma in och kliva i kiss när man ska köra gympa. Liksom. Det är inte, jag fattar väl alla att inte det är optimalt. Liksom. Men det är ju för jävligt, det tycker jag. Så ska det inte behöva vara. Sen känner jag ju också att
man får ju inte sin röst hörd alltid när det kommer till sådana här punkter. Vilket jag tycker, det tycker jag är dåligt. Sjukdomar sprids genom kontakt med andra, så att det är såklart att det underlättar om hygienen är bra runt om. Och jag menar, man ska ju kunna trivas i skolan utan att känna något tryck, liksom, att man, fan, man blir sjuk. Liksom. Har du något tips till politikerna när de sitter och beslutar om pengar till städning och så vidare? Gör det. Gör det, bara lägg ner pengarna för fasen. Final i Globen imorgon. Marcus, hur går snacket uppe hos dig? Jo, här har jag massa elever som står och... Vad säger du? Hur viktigt är det med en bra skolmiljö? Alltså det är väldigt viktigt. Och framförallt för om skolmiljön är dålig så mår vi ju mycket sämre. Man blir deppig och kan förstöra skolarbeten och liknande. Vad är en bra skolmiljö då? En bra skolmiljö är en fräsch skola så att man blir gladare och piggare och orkar arbeta. Hur viktigt är det? Det är jätteviktigt för att man vill ju orka gå hit varje dag. Hur tror du att politikerna prioriterar det här att ni ska ha en ren och bra skolmiljö? Jag antar att de prioriterar fel eftersom att det ser ut som det gör på vissa ställen. Gör det dig förbannad? Ja, det gör det, absolut. Det är vår framtid det hänger på. Det är elevernas framtid det hänger på, ja, och de blir förbannade. Tillbaka till dig, Lena. Ja, hur oroad är utbildningsminister Jan Björklund över skolsnusket? Och hur oroad är han över de effekterna som det kan få på elevers inlärning? Ända sedan skolsnuskgranskningen drog igång har vi sökt utbildningsminister Jan Björklund för en intervju i studion. Men han har tackat nej till att medverka här ikväll. Till slut sökte vi upp honom på Folkpartiets landsmöte i Västerås för att ställa våra frågor om skolmiljön. Men Marcus Noterius fick veta att 2 minuter var det enda Jan Björklund kunde erbjuda i intervjutid när det gällde skolfrågan. Jag tycker att mycket av de avslöjanden som görs på det här området visar på att det är oacceptabelt. Det är snuskiga toaletter, det är dålig städning och en lång rad andra förhållanden. Det är ju inte så överallt i den svenska skolan, men på många håll är det så här. Och där har ju de som är ansvariga i kommunen ett mycket stort ansvar nu att ta tag i detta och göra det bättre. Men det här får ju också följder för elevernas inlärning. De säger att de lär sig inte lika bra, de kan inte plugga. Det måste ju hamna på ditt bord. Ja, då blir det sämre resultat i skolan och jag tror säkert att det finns ett sådant samband och därför måste kommunerna ta i detta. De har begärt att få ha ansvaret för skolan, de har ansvaret för skolan. Jag tycker i och för sig att vi av många andra skäl borde förstatliga skolan, men nu har kommunerna ansvaret och de har ansvaret också för arbetsmiljön. Det går inte att de ska kunna missköta sig och sedan skicka räkning till staten, de har ansvaret. Du låter lite kritisk och irriterad mot kommunerna här. Ja, det är kommunernas ansvar, de måste ta det här ansvaret. Jag kommer också att förvisa mig om det är nu att Arbetsmiljöverket, som ju är statens verksamhet på det här området, verkligen nu fullföljer sin inspektion och tillsyn. Och naturligtvis om de sen vänder sig till regeringen och föreslår förändringar i någon lagstiftning så utesluter inte jag det alls. Jag vill säga till elever och lärare som vill ha svar från dig. Ja, men då är det så att mitt svar är att det är oacceptabelt de här missförhållandena och ni måste ställa krav på kommunerna att det här rättas till. Elias Gertz, du var bara 14 år när du utmanade Mona Sahlin på arbetsmarknadspolitisk debatt. Vad är din reaktion på Jan Björklunds svar? Ja, att jag förstår varför han inte vill komma hit. Han försöker ju lägga över hela ansvaret för skolan på kommunerna. Och det är klart att han har en poäng i det, men det är klart att som utbildningsminister har ju han ett ansvar. Det är ju han som driver den nationella skolpolitiken, som kan liksom förändra kunskapsmålen så att det blir lustfyllt att gå i skolan, som jag tror har stor betydelse för hur man värderar sin arbetsmiljö. Om du får drömma, vad hade du önskat att han sa? Att han tog ansvar för en gångs skull. Det är väldigt likt Jan Björklund att sitta och skylla ifrån sig på allt och alla. Det verkar aldrig vara utbildningsministerns eget fel. Vad får man vanligtvis för reaktioner som ung när man försöker påtala de här frågorna för vuxna? Jag tror att de allra flesta vuxna vill lyssna. Men sen så krävs det ju att media och liksom den allmänna debatten vågar lyfta in elever, som jag tycker skolsnuskgranskningen är ett bra exempel på. Vi ska ta och lyssna på några fler elever. Under vår granskning har vi pratat med elever från hela landet och vi reser nu norrut till en skola utanför Skellefteå.
Har du hört talas om den här skolsnusgranskningen som vi har på TV4? Ja. Vad tycker du om att man gör det? Det är bra för att få en del skolor bättre ställning, för en del har jättedålig. Mer barn vill gå hellre till skolan. Ja, då kommer alla ha roligt och trevligt. Nu är det fina bänkar. Och vad tycker du om det? Bra! På Bureskolan har två 15-åriga tjejer engagerat sig i sin skolmiljö. Elin Johansson och Ebba Broman skrev två motioner till kommunens politiker om saker som fungerade dåligt på deras skola. Och under skolsnusgranskningen bjöd de också hit lokal-tv så att politikerna själva skulle få se. Hål i väggarna. Det är bortslitna skåp. Mysigt. Ebba och Elin tycker att det är mycket som har blivit bättre på Bureskolan. Från kommunen har de fått nya bänkar i klassrummen och möbler till kafeterian. Dessutom upplever de att det städas noggrannare idag. Men det här var klassrummet som vi valde att börja med i alla fall. Det kan ju bli en förbättring i de andra också. Jag tycker det är bra att de verkligen tar det här seriöst. Att verkligen lyssna på ungdomar och verkligen frågar hur tycker ni att det är på skolan. Och det ger ju elever en chans att inte bara sitta och sucka och klaga utan faktiskt göra någonting åt det också. Det är jätteroligt. Vi har granskat skolsnusket under hela hösten och det har faktiskt blivit närmare 150 inslag. Och ni har skickat in över 600 tips till oss. Arga brev och glada tillrop på stan också. Men skolfrågan får inte bara bli en fråga som lever under val, utan skolfrågan måste leva varje skoldag. För det är ju faktiskt eleverna som ändå är Sveriges framtid. Vi har samlat ihop lite tips under den här från er. Det är inte mina pekpinnar, det är andra som säger att om alla lärare blir bättre på att se till att eleverna faktiskt sätter upp sina stolar när dagen är slut, så blir det rena på golven. Och rektorerna, föräldrar, elever har ett stort ansvar. Men under skoltid så är det faktiskt så att miljön är ert huvudansvar. Politiker, ta ansvar för upphandlingspolitiken och dumsnålheten som gör att skolor får stå och förfalla på ett sätt som man aldrig hade tolererat om det hade handlat om en vuxenmiljö. Samtidigt är det ju så att mycket har ju faktiskt blivit lite bättre redan, Marcus. Ja, men precis. Och när du pratar om politiker, i vissa kommuner nu tar man ju faktiskt ansvar efter vår granskning när vi har avslöjat saker. Till exempel i Falkenberg ska man nu bygga om ventilationen och förbättra luften på skolorna för 50 miljoner kronor. I Sandviken, där vi var och gjorde reportage, där ska man nu bygga om ventilationen för 12 miljoner kronor. På flera Stockholmsskolor kommer man nu att se över upphandlingar kring städningen på skolorna, så att det händer saker. Ja, så ska vi fortsätta att lyssna på barnen. Och jag är så himla glad att du har hållit dig vaken och du var under hela den här sändningen också. Det är sent för dig. Ja. Hur känns det att ha startat allt det här? Ja, det känns bra och väldigt viktigt också. På vilket sätt känns det viktigt? Ja, att... Har du några tips till andra barn som vill engagera sig? Nej, ja, jag vet inte. Fnula på den liten hemma. Det är många som har sagt att han borde bli politiker när han blir stor. Är det något yrke som du skulle kunna tänka dig? Lite si och så faktiskt. Lite si och så. Har du några andra drömmar? Ja. Jag hade en dröm faktiskt när jag var lite yngre. Nu börjar du bli gammal. Vad var den drömmen för någonting? Alltså, jag var glassbilschaufför. Glassbilschaufför. Stort, stort tack till dig, Oliver. Och stort, stort tack till alla er som har följt oss ikväll och under hela den här hösten. Fortsätt att våga säga ifrån. För om det är någonting som den här granskningen har visat, så är det att man kan göra skillnad. Nu fortsätter vi snacket på tv4.se/skolsnusk. Jag tror inte det blir några glassbilar, men vi fortsätter i alla fall diskussionen och knyter ihop säcken där. Tack så mycket. Tusen tack.